Och det här, jag vet inte hur den här videon kommer vara, men mest troligt kommer jag bara pour my heart out när det gäller misslyckanden. Första gången på galet länge som vi gör en video. Och det här, jag vet inte hur den här videon kommer vara, men mest troligt kommer jag bara pour my heart out när det gäller misslyckanden. 2017, totalt misslyckande. Det går inte att beskriva hur mycket jag misslyckas när det gäller det som jag hade planerade det som jag hade velat. Jag hade ju planerat att jag skulle springa 3 stycken ultran. Jag skulle köra lite maraton. Jag skulle spela in en video varje vecka. Jag kan säga att ingenting av det har hänt. Det har varit ett misslyckandesår. Jag har just nu börjat min föräldraledighet. Det är därför jag står här och viker tvätt och passar på att göra en film medans eftersom lillkillen sover och dottern spelar in en video till sin, eller till våran spelkanal, cheapgaming.com. Jag har länken nere. Men i alla fall, 2017 när det gäller löpning, framförallt ultralöpning, får jag faktiskt ge upp totalt. Sen Tierra förra året så har det inte blivit allt för mycket löpning. Det har blivit virus på balansnerven borta i 1,5-2 månader innan jag kunde börja göra någonting igen. Får ursäkta att mitt huvud försvinner ibland. Det är skador, det är brist på tid, brist på motivation framför allt. Och den största delen varför det inte lyckas är egentligen ingenting annat än att jag har känt en galen prestationsångest. Mått dåligt egentligen. För det har blivit så att jag har stått och tänkt att ja, jag ska träna nu. Men jag måste träna en timme. Annars är det ingen idé. Det är ingen idé att jag ger mig ut om jag bara kan springa i 30-35 minuter. Varför ska jag då springa? Nej, men nu kommer det någonting annat i vägen så ja, men då, det kommer ändå inte lyckas. Jag ska springa Boden Fortress. Men nu hinner jag inte träna nog mycket så då gissar jag inte träna överhuvudtaget. Nu ska jag göra en ny video. Nej, men ljudet blir säkert inget bra. Jag har inte nog med tid att göra en ny video för jag kanske ska se ett Netflix-avsnitt, det är mycket lättare. Jag har blivit jätteotaggad på allt eftersom jag tror att det kommer ändå inte bli nog bra. Och så tänker jag att ja, men jag blir ändå inget bättre. Ja, men det är klart att du inte blir bättre eftersom du inte tränar, eftersom du inte gör någonting nytt. Om du inte försöker pressa dig själv så kanske du inte blir bättre, pucko. Jag försöker konstant vara hycklare där hemma och säga till min dotter att man blir inte bättre om man inte tränar på det. Du kommer aldrig bli riktigt, riktigt bra om du inte försöker. Hon säger att nej, men jag är inte speciellt bra på matte. Jag tycker inte jag är bra på matte. Vi bara, ja, men det är därför att du inte tränar. Tränar du så kommer du bli mycket bättre. Och själv så tror jag att jag ska kunna bli en ultralöpare genom att inte träna. Jag tror att jag kan göra riktigt bra video content, vad heter det? Videomaterial utan att lägga upp
Jag tror att jag ska kunna bli bättre på att prata så här framför kameran. Gör bättre videos hela tiden. Men jag gör aldrig någon video. Jag vet inte hur jag tänker egentligen. Och den här prestationsångesten, jag hoppas jag verkligen att jag inte för över till min dotter. Jag ska verkligen försöka. Och vad gör det? Det är 20-30 views på den här videon kanske. Max. So what ifall den inte är bra kvalitet. Ifall det blir lite osuddigt här och var om ljudet skrapar någon gång här, där och där. Den enda som egentligen bryr sig om sånt är ju jag själv. Och nej. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Det kom jag faktiskt låg igår kväll och funderade på vad jag ska göra. Och det här mönstret går fan igen i allt jag gör just nu. Som om jag ska köra en... Jag tänkte att jag ska skriva ungefär som en blogg, en dagbok om min tid som föräldraledig. Och så sätter man upp sina mål. Jag ska skriva en gång varannan dag. Jag ska skriva 40 minuter varje gång Ville, som grabben heter, varje gång Ville sover. Så ska jag antingen spela in en video, göra, eller i alla fall göra lite videomaterial så att jag har till en video senare. Så då tänker man, då gör jag det. 40 minuter varje dag. Jag ska träna 25 minuter varje dag på cross-training. Eftersom jag har ett ryggskott nu som gör att jag inte kanske ska träna springa så mycket. I alla fall, jag kan träna. Det har gått en vecka in på föräldraledigheten nu. Och jag tänker, det här med att skriva. Alltså jag har ju varit duktig tidigare, men nu har jag inte skrivit på länge, så det är ingen idé att jag skriver. Det kommer säkert ändå inte bli bra. Jag vågar ändå inte lägga upp det ifall det är någon här i världen som tycker att det inte är speciellt bra det jag har skrivit. Den prestationsångesten. Jag önskar att jag bara skulle kunna kasta mig ut och inte bry mig vad andra och sånt tycker. Och jag vet egentligen inte varför det är så. Jag tror jag alltid har varit lite sån, eftersom jag är ganska blyg av mig. Så nej, jag vet inte hur jag ska komma underfund med det, komma bukt med det. Men till er som väntar på att det ska vara en löparvideo när jag springer ultrafasen, som jag hade lovat att göra. Den var ju i helgen. Blev ingen ultrafasa. Blev ingen Boden Fortress. Blev ingen stadsmana. Blev ingen den galna tanken att jag skulle springa 50 km på skoterleder. Det blev ingenting av 2017. Visst, det är inte slut ännu. Det är början av det är snart september. Skolorna börjar strax. Jag ska bara så. Ja, hinner vi med? Nej. So what? Jag kanske hamnar i ofokus. Nu kan jag inte lägga upp det där. Eftersom två personer kanske tycker att jag är lite ofokus ibland. För många år sedan så skrev jag lite texter till Sverok, som tidningen hette. Såna rollspel och spelförbund. Skrev en krönika om dataspel, och så sen skrev jag om en artikel om att fantisera och man inte får sluta fantisera fast man blir vuxen. By the way, det har jag slutat med, tyvärr. Man lever inte som man lär. Men fick erbjudanden och skriva flera artiklar. Fick massor med olika saker som jag skulle skriva om. Och sådana saker. Oj, ursäkta. Och nu pratar vi om att det här är kanske 10 år sedan.
Och vad gör jag? Ja, jag tänker, nej men de kanske inte tycker att det är någon bra, det är nog ingen idé att jag skriver där. Någon kanske tycker att det här är dåligt. Jag orkar, nej men jag kan ju ingenting. Jag fick bland annat att jag skulle skriva om paintball. Om någon, jag för att det var någon sån stor turnering, tävling som de skulle ha. Om, sen fick jag förslag om att jag skulle recensera något spel. Nej, ja men tänk om det inte blir bra. Jag har ju aldrig spelat det här spelet tidigare, så det kanske inte blir bra om jag skriver en recension. Så här i efterhand. Det är kanske det som var meningen, att man inte skulle spela spelet, utan man skulle spela och recensera det. Så man kan säga att det är ett mönster som går igen. Men nu ska jag verkligen försöka tvinga mig att göra sådana här videos. Jag har 1 års föräldraledighet, ganska prick, 18 augusti 2018 är jag föräldraledig till. Och lägger jag ut en video i veckan så spelar det kanske inte så stor roll om att det inte är världens bästa video redan från början. Så kollar man på, man är ju sån som ser mycket på YouTube. Och kollar man på många tidiga videos från de som gör bra videos nu, så är de ju helt värdelösa. Värdelösa eftersom jag är här uppifrån. De är worthless. Så, men de har ju blivit bättre och bättre. De har fått lite feedback av de som tittar. De har kollat på sin video. De har sett vad som man kan göra bättre och vad som är bra. Man håller vidare på det. Så, förlåt att det blev en lång harang som är säkert helt osammanhängande nu. Nu kommer jag klippa ihop det. Men ärligt, jag var bara tvungen att få ut det ur kroppen. Att 2017 har jag gett upp när det gäller löpning. Jag kommer försöka komma igång med löpningen. Definitivt igen. Det kommer nog mest roligt bli en sån. Förresten, om ni undrar vad det är för tröja. Det kommer nog mest roligt bli en sån gammal klassiker. Att jag går tillbaka. Ultralöpning från 0 till 50 kilometer eller vad det nu kommer bli. För jag är ju stort sett nere på 0 igen. Jag ska sätta upp lite mindre mål den här gången. Jag ska ta och skriva upp dem så att jag ser dem varje dag. Vad jag ska göra. Och tvinga mig. Får jag bara in där i systemet. Att man gör det i 2 månader. Blir säg 8 videos på 8 veckor. Att jag kommer igång med löpningen, att jag tränar. So what, att jag inte springer 2 timmar varje gång. Det räcker. Kom ut 25 minuter. Börja någonstans för fan. Gör någonting. Så jag kommer tillbaka. För den här gången måste jag ju tvinga mig själv. Nästa gång kanske jag inte står i tvättstugan och berättar så här, utan ja, men då kanske jag är framför datorn eller jag kanske sitter och dricker kaffe och berättar hur det går. Men det känns som att 2017-18, säsongen 17-18 som börjar nu, kommer handla ganska mycket om personlig utveckling för mig. Eftersom jag inte är på jobbet. Jag kan inte säga att jobbet har någon tid. Visst. Det är ju som ett heltidsjobb att vara hemma med barn. Och det ska tvättas och det ska städas och det ska lagas mat och det ska handlas och det ska sövas och det ska busas framför allt. Det är det absolut viktigaste, känns det som. Utveckla den lilla grabben till att bli en glad kille som kan prata och springa och skutta och bli en bra människa. Lyckas med det så spelar ingenting annat någon roll. Så länge mina barn blir glada och lyckliga. Men i alla fall, nu kommer jag med igen. Kanske det är också en sån. Kanske borde skriva upp i förväg så här att men det här ska jag göra idag. Det här ska jag prata om.
punkter. Och så gå efter dem. Man får till och med dricka kaffe i stundens hetta. Man får passa på att dricka kaffe, vika tvätt, sådana saker. Allting samtidigt för att få effektivisera dagen. Men i alla fall, nu är det tisdag idag. Jag kommer lägga upp den här förhoppningsvis tisdag eller onsdag. Jag ska bara lägga upp den i datorn och klippa ihop med ljudet. Och så nästa vecka kommer den till. Ja, till nästa gång. Vi hörs. Jag lovar, det blir någon mer gång.